Carla heter jag. Jag är coach på CrossFit Norrtälje. Jag vill informera dig om att vi kommer att köra igång två olika small groups. Den första, med start 17 november, handlar om kroppsviktsträning. Det är alltså för dig som vill kunna klara av att göra en pull-up, eller en muscle-up, eller köra toes to bar, kunna göra skin the cat. Och eller bara lära dig vad allt det här betyder. Det är för dig som gärna vill lära dig att hantera din kropp. För dig som bara vill lära känna din kropp lite bättre. Veta hur du ska röra på dig ordentligt för att kunna uppnå de här sakerna. Och sen har vi vår tyngdlyftinggrupp som börjar den 18 november. Snatch, clean jerk, det är för dig som vill lära dig tyngdlyftning, för dig som tänker ja, jag borde nog möta lite med tekniken, för dig som gärna vill kunna lyfta tyngre och behöver lite tips och råd. Låter det här intressant? Då kan du hitta mycket mer information om vad som det innehåller, när det börjar, hur länge och allt det här i den dokumentet som jag också har bifogat i den här posten. Jag ser fram emot att träffas. Ha det bra så länge. Hej då!